fin du är, gumman. Just nu så... Wow! Kolla de här djuren. Ja, nu var jag i alla fall vattnet. Just nu så är Galen väldigt mattig av sig. Och jag försöker ta vara på det så mycket som möjligt. I och med att hon är i Siberien och hon kommer att vara väldigt... Bli väldigt mer och mer självständig ju äldre hon blir. Så jag vill ju såklart ta vara på den, det, vad ska man säga, det beroendet hon har av mig så mycket som möjligt. Samtidigt, ja, ni ser, hon är inte som Alaska. Alaska går ju bara mitt mellan benen i princip. Hon går ju sällan ifrån om inte någon annan hund är med. Men Galen håller ju lite annat avstånd till mig. Men hon är väldigt beroende av mig och just nu så känner jag att jag vill gärna väga upp det lite grann. Att hon vågar bli lite modigare själv. Så därför så låter jag henne gå först. Och jag följer efter som en trygghet. Nu ska vi se. Men i vissa lägen kanske. Duktig tjej. Och jag stannar upp lite för att bara se att hon faktiskt har lite koll på mig också. Så hon inte försvinner helt i sin huskyvärld. Men att hon just nu själv får ta initiativen. Hon har varit lite försiktig mot miljöer och människor. Så det är just det att jag gärna vill att det inte bara jag ska vara jag som tar initiativen hela tiden. Utan att vi kan göra det tillsammans. Det var ett roligt träd tyckte hon visst. Det är mycket, jättemycket att upptäcka i den här åldern. Och alla upptäckter är liksom värdefulla upptäckter. Nu ska jag testa att gå åt andra hållet. Det här brukar jag inte, eller brukar jag inte säga. Det här var värdelöst på Diva. Hon följde aldrig mig. Hon gick alltid, har alltid gått sin egen väg, Diva. Hon har varit jättetuff och självständig redan som valp. Och hon är fortfarande väldigt självständig. Nu har Galen hittat någonting där uppe. Så nu gör vi lite sån här valpövning då. Jo, Diva var ju extremt självständig ända från början. Jag kunde knappt ha henne lös när hon var valp ens. Galen är ju som sagt mer beroende av mig. Men nu har hon fått gå och kaxa till sig några meter. Så nu har det vägt över igen. Det är ju hela tiden en hårfin balansgång med valp alltså. Att ena dagen kan hon vara på ett sätt och andra dagen kan hon vara på ett sätt. Och så nu är hon 30 sekunder på ett sätt. Och sen så blir hon annorlunda. Hon blir lite modigare bara att hon får gå själv några gånger. Nu ska vi se, nu kommer hon. Hej! Duktig tjej! Va? Ska du bara springa förbi? Din lilla skröta! Din lilla skare! Duktig tjej! Ska vi se om vi hade något gott? Oj, här har du. Kalle, hej. Hej, kom. Här har du. Vad duktig du är. Duktig tjej. Ja, det var spännande i skogen. Jag skulle chansa på att det här är enda gången någonsin som jag har låtit henne ta initiativ i skogen. Och det behövdes, det var det enda som behövdes för att hon nu de här sekunderna som ni har varit med om. Det var det enda som behövdes för att hon skulle tuffa till sig och våga gå själv. Vad fint det är. Ska vi gå då? Så, ja, det är livet med askvalp. Liksom att hålla en liten balansgång där. Jag föredrar att inte ha dem runt fötterna så mycket. Men då är det fortfarande bibehållet litet beroende. Så, vi ska gå vidare hemåt. Ha det bra. Hej då.